full av uppståndelsevittnen. De har mött Jesus. Var och en på sitt sätt. Och vi ska verkligen ge dem chansen att tala om vad de har upplevt från dig. Det är gripande. Mer än gripande. Var och en har levt i nöd, förtvivlan, i hopplös kamp. Livsleda och ångest. Varit jagade och terroriserade av makter som icke visar människan något hänsyn. Och så mötte de den uppstånden vid korset och blev fullständigt befriade ifrån alkoholism, ifrån narkotika, ifrån ett liv i förnedring. Och istället för svordomar och förbannelser så sitter de här idag med oss och sjunger sitt halleluja för att Jesus frälste dem. Oh, vad fantastiskt det är. Tänk vad Gud förmår göra stora ting. Andra har gjort andra erfarenheter. De har inte den tråkiga bakgrunden som just den gruppen har. Men de har upplevt samma nöd och behov efter befrielse och hjälp. Och Gud har gripit in. Och nu ska vi sjunga en sång tillsammans som är en tacksägelse till Jesus. Det är den här kören. Ingen är så full av nåd här. Och så ska vi släppa på dem. Ja, det säger vi ja, men... Gud är god, tycker du? Halleluja! Halleluja, glad Jesus! Älskar du Jesus och säger amen! Amen! Tack och lov! Jag är svag som en del med Jesus, jag säger det. Jag är svag som en Jag skulle vilja läsa en vers i Bibeln.
Det är Jesaja 54:10. Och halleluja, den fick jag. Denna versen fick jag alltså i då första gången att jag förstod riktigt alltså att man kan höra Guds röst. Jag hade hört den en gång innan, men denna gången förstod jag att det var allvar. Det var i fängelset. Första torsdagen jag var inne på Västeråsfängelset, så vaknade jag på natten och tyckte jag någon som sa Jesaja 54:10. Jag har aldrig läst Jesaja förut. Och då fattade jag inte vad det var. Och så skulle jag sova igen. Då var det någon som sa igen Jesaja 54:10. Och jag tänkte det måste vara min inbildning. Då reser jag mig upp ur sängen och läser det här. Ja, om en bergen vikar bort och höjderna vacklar, så skall min nåd icke vika ifrån dig och mitt frisförbund icke vackla, säger Herren, din förbarmare. Du, kan du tänka dig, jag hade varit narkoman i många år. Dagen efter var det fullt med narkotika på anstalten. Jag hade min svåraste stund i hela mitt liv att vara låta bli knarket. Men Gud, han hjälpte mig med denna versen. Åh, halleluja, jag tackar dig kära himmelska Fader för vad du har gjort i mitt liv. Tackar dig för alla välsignelserna du givit mig, Herre. Tack kära Herre Jesus Kristus för att du ska välsigna mina syskon, Herre. Åh, halleluja, du ska bevara oss var en, Herre. På ordets fasta grund och blodets inflytande, Herre. Åh, halleluja, halleluja. Tack kära himmelska Fader, vi kan höra din röst, Herre. Bara vi lyssnar, Herre. Åh, halleluja, Jesu namn. Amen. Åh, amen, amen. Jag var troende i 20 år, men sen, för en månad sen så blev jag frälst. Ja. Halleluja! Och det blev den dagen när Jesus öppnade ögonen för Bibeln. Jag har haft en Bibel lägga sedan jag var 12 år, och den var en enda dammhög. Det fanns knappt en repa på dem. Men sen fick jag ett bibelord en gång, och det var: sök en först Guds rike, sen ska allt annat tillfalla. Och när jag fick säga det, när jag fick det, ja, då öppnade Jesus ögonen för mig så jag förstod Bibeln. Och hjälp mig att prisa Gud, för det är underbart. Ja. Kära Jesus, tack Jesus, tack för en direkt kontakt med dig Jesus. Kära Jesus, tack för det resultat du har visat oss här, kära Jesus. Tack Jesus att du har samma plan, samma väg för oss var och en här, kära Jesus.
Tack att vi får komma till källan varje dag, Jesus. Och tack att frälsningens och kärlekens budskap är till oss alla här. Amen. Jesus handlar där i gott. Jesus för er allihopa, för jag är så glad att jag får vara ert syskon. Halleluja. Ära vår Gud, jag prisar dig kära Jesus. Halleluja. Och jag tackar att du får stå här Jesus i ditt namn, Herre, tillsammans med dig och mina syskon. Halleluja. Och jag prisar att du välsignar detta möte kära Jesus, och att du låter den heliga ande tala genom detta möte, Herre, till förnyelse. Halleluja, till frälsning och helbredelse kära Jesus. Jag prisar och lovar dig. Amen.
tackar dig Jesus för att du har frälst mig, kära Jesus, att jag får vandra den väg som du har berättat åt mig, herre Jesus. Får förtrösta på dig, herre Jesus, att få gå ut med budskap om dig, herre. Ja, det är något underbart här som har hänt, att få bli frälst. Och det är, man ser att man har liv framför sig. Liv i oändlighet.
la märke till ett bibelord här om dagen. Högt lovad. Då tänkte jag, ja, då är jag på rätt väg. Halleluja. Herre vare Gud. Han är högt lovad i evighet. Pris Gud. Yeah.
fram i stil.